så fick jag en fråga här, vem är jag då? Och det har jag ju liksom, jag tror att alla känner av att. Men jag heter Ann Jolberg och jag är fattarcoach, lektör, skrivkursledare. Och det här är någonting som jag lite uppfann jobbet till mig själv för 10 år sedan när jag hade sagt upp mig ett år tidigare från mitt projektledar- och IT-konsultchefsjobb. Jag hade jobbat i jättestora organisationer i 20 år med IT. Men jag hade alltid skrivit och jag hade gått massor av skrivkurser och jag hade jobbat med att analysera texter och tog och gjorde min hobby till mitt jobb. Det tog några år innan jag liksom hade fått full fjom på det, men vid det här laget så har jag jobbat med ungefär 550 manus. Och av dem är det, jag har inte tittat på sista listan, men det är en bra bit över 120 av dem som är utgivna på ett eller annat sätt. Och många som fortfarande jobbar med sina. Någonsin har gjort i hela mitt liv. Jag kommer aldrig gå tillbaka till IT-branschen. Never. Jag har väldigt bra nytta av den eftersom jag gör webbkurser och jag utbildar också företagare i hur man kan utveckla sin verksamhet på webben. Därför att utan internet skulle inte mitt jobb finnas. Jag långseglar sedan 11 år tillbaka. 2002 lämnade min man och jag Sverige i en 40 fot segelbåt och vi har inte kommit hem än. Så att jag råkar vara i Sverige nu i maj. Kommer kanske tillbaka i november och då hoppas jag att vi kan ses här eller på något annat ställe i den här typen av sammanhang igen. Hojta gärna till om ni vill vara med och stå på scen då.